Hej och välkommen till ännu en vaxöppning som jag har här idag. Och som vanligt här på senare tid har jag Matilda bakom kameran. Ja, och här har vi då en liten låda. Och då ska vi se här. Här har lite packningsskydd. Ska vi se här. Har vi lite blöjor ser jag. De här är ju lite söta för de är en kanin på. Det har jag inte hittat här där jag bor. Och så har vi en liten mössa här. Newborn från Lippix. Här har vi jättesöta små skor. Och det var från H. Så. Och så här har vi en liten napp. Så kanske. Här var något mer packskydd. Här är små sitter. Och fint målet tycker jag. Hon har ingen blöja på sig så ska jag försikta här så att det är små armar. Två knutna händer. Då så ska vi öppna och se vad hon ser ut i ansiktet. Ett, två, tre. Åh, hej. Vad gott så. Jo. Och hon är ganska tung och jag gillar när de har lite vikt i sig. Det här är Real Born Skaya Kit. Och så har jag lite papper här som jag ska läsa. Som vanligt behöver jag lite läsglasögon. Som sagt, det är Real Born Skaya Asleep. Hon föddes den 14 maj 2020. Klockan 3:33. Hon väger 3350 och hon är 49 cm lång. Och reborn artist är My Brinkler. Och nursery namn Rosie. Ja. Här har vi då, ja, jag måste liksom känna efter vad den här tjejen ska få heta. Men, ja, det var dagens boxöppning. Så, nu ska vi mysa lite, jag och Matilda med den här nya tjejen. Men däremot så, jag skulle kunna visa även en silikonpojke som jag fick hem häromdagen.
den. För det var ingen boxe på den. Jag hämtade honom i lördags. Hos Marianne Fagerström. Och det här är en Tiona pojke. Och det är Helena Westbrook som har gjort skulpten. Och det är, vad heter artisten nu igen? Ja, flög helt bort. Och jag kan ta av lite och visa hur han ser ut. Han har hängselbyxor, shorts, för det är jättevarmt här idag. Han är jättemjuk i sitt silikon. Titta, vi glider så här. Glider ni. Kan visa hur han ser ut. Naven. Små fötter. Små händer. Jättefin målad. Och jättegulligt rotat hår. Nu är det lite frissa här. Han hade ju mössa på sig. Och den här killen har fått namnet Alvin. Och han är även en drink and vet. Så här har vi den lilla killen. Så ja. Då säger vi hej då från idag. Hej då. Och ha det så bra. Vi ses nästa gång.